Hallå allihopa, Niklas Bauer här igen. Och alla gäddfanatiker där ute, nu ska vi binda en liten lake tänkte vi. En riktig sån här lakeimitation. Och som man säger på engelska, match the hatch, så är det här verkligen ett mönster för de som vill imitera ett bytesdjur. Laken anpassar sig lite grann till skärgården och även kustlandskapet. Och det vi gör, varför jag fiskar mycket lakeimitationer, det är längs Norrlandskusten på hösten så går laken upp för lek. Och då följer den här stora skärgårdsgäddan med. Och då kan man få in gäddan på väldigt grunt vatten och så käkar de lakar. Och de är väldigt, väldigt specificerade på just de här också. Så att de vill nästan inte ta något annat bytesdjur. Samt Blekingekusten och hela skärgården så är ju tånglaken och även den vanliga laken en viktig diet för gäddan. Så därför ska vi köra en lake. Den här binder vi med ett kipflishuvud med struts. Lite långa sadelfjädrar, backdel och flash. Precis som vi brukar göra. Det som är skillnaden på den här är att den har inget material under. Buken är helt ren. Och det är för att den ska få en bra silhuett. Så att den verkligen syns ovanifrån. Så att fisken står ju på botten oftast och så tittar upp sådär. Så att den ska ge en bra silhuett. Och få den här bulka magen som laken ofta kan ha. Så att det är ganska mycket samma bindmoment som en vanlig chipflisfluga. Men att vi inte har någon backtail överhuvudtaget på undersidan. Så då kör vi då. Så det vi gör som vanligt är att vi vänder fast tuben. Och trycker på den 4-5 mm här. Och fördelen med det är att du vidgar upp tuben lite bak. Och det gör att när du drar fast kroken i den så behöver du inte ha någon krokhållarslang på tuben. Utan den sitter fast ordentligt. Sådär. Och det gör att det är mycket, mycket lättare för kroken att sitta fast och att den släpper om det är en stor fisk som nappar. Som vanligt en hård tubslang. Jag binder på Eumers Large-slang här. Det finns även en XL om man vill ha lite grövre. Vi lägger ett lager lim där som vi fäster bindtråden i. Lägger ett 20-tal bindvarv, precis som vanligt. Så det verkligen blir en bra fästpunkt. Och sen lägger vi ett lager lim över det här en gång till. Sådär. Går vi bak med tråden. Och sen tar vi lite gul backtail. Och som vanligt ganska långt ner på backtail-svansen. För det där innehåller mer luft. Så vi får en bra spridning på den när vi drar. Plockar ur alla de här korta underrullen. De här korta stråna. Sådär så vi har en ren och fin bunt. Nu ska vi ju bara binda det här på ovansidan. Så vi behöver inte riktigt lika stor bunt som vi normalt har när vi ska göra kragbinda runt hela dem. Lägger den på bordet. Så tar vi lite oliv. För lakarna kan skimra lite så här. Lite olivhållet då. Så då tar vi 20-tal strån. Från en back till där. Det här är en sån här färg som heter Sculpin Olive som är jäkligt fin faktiskt. Lägger vi den bunten ovanpå. Så nyper vi ihop dem där. Försöker vi rulla ihop dem där lite grann. Så man får en bra blandning på dem. Någonting åt det hållet. Så kan man knacka där lite i handflatan så man får de flesta spetsar ganska jämna. Så binder vi det här precis som vanligt framåt. Men istället för att vi trycker ner materialet runt hela tuben så lägger vi bara på ovansidan. Sen 1, 2, 3 varv och så nyper vi åt dem. Och är det så att vi får lite hårstrån på undersidan så är det inga problem. Det är bara att ta saxen och klippa av då. Men det är dumt att klippa bort ett material som vi redan har bundit dit. Så det är onödigt. Alltså försöka göra en tajt och bra inlindning här. Då ska man se att större delen av den här ytan då är helt platt. Går man tillbaka och så tar vi våra trevliga hårklämmor här.
Sen klipper vi bort precis som vanligt allt överblivet material bakåt här. Här kan man även då titta på undersidan om det är någon eventuella strån, så klipper man den också. Så. Kan göra ett säkerhetsvarv där. Så. Sen tar man en underdelen från en penna som vanligt och trycker till så där. Då får vi med oss allt material lätt på en sida. Gå fram med tråden. Släpper vi här nu så går det tillbaka, men då är det bara att greppa med handen igen. Så ska vi bygga upp den här kragen som vi alltid gör när vi binder de här typen av flugor. Som ska ge som ett stöd åt den här baktillkragen då. Man ska inte gå upp på materialet utan bara framför materialet. Det blir några bindtrådsvarv här, men det brukar. Om man skulle dra ut de här så blir det inte så många meter tråd i alla fall. Så där, nu har vi fått lite lutning på den. Jag skulle nog vilja ha några varv till. Så vi börjar närma oss närmåt det där hållet. Fortfarande väldigt lite på undersidan. Dock hade vi några strån här som jag inte vill ha, så vi klipper bort dem. Så. Dra några varv till uppåt här så vi får en bra lutning på det här. Vi behöver inte ha så mycket profil uppåt här utan det ska mer på sidan åt då. Sen tar vi klämman. Klämmer ner den där. Och sen som brukligt lite säpgel. Eller inte säpgel utan vanlig säp. Superlim. Så. Sen ska vi fästa in några sådana här lite längre fjädrar från en tuppsadel. Här är ju en oliv, gul olivfärg då, som är färgat grizzly som är väldigt snyggt. Så då tar vi två stycken sådana sadlar. Eller två sådana fjädrar. Och väljer man två som är inte så här vansinnigt stora men som håller den längden vi vill ha på flugan. Här är ungefär 2 decimeter, 2,5. Så stripar vi bort det materialet vi inte vill ha längst ner här. Och sen binder vi in en på den här sidan då, mot mig. Och det här ska vara som en sidolinje på fisken eftersom en lake är lite melerad. Och sen kör vi en på andra sidan. Sådär. Och sen kan man ta klämman och klämma om allt igen där. Klipper vi bort det överblivna materialet fram här. Kan vi lägga en droppe lim, säkra upp det här. Det är mycket lim men det är väldigt bra. Få flugor som håller otroligt länge. Sen ska vi ha lite flash på den här så vi får lite mer lite glitter längre bak. På de här flugorna brukar jag nästan bara använda den här lite grövre flashen. Det här är en flash som heter Bauer Pike Flash då, som är lite bredare än vanlig flash. Eller jag skulle säga 3 gånger så bred som vanlig flash. Men ändå inte lika bred som den här lateral scalen och Mirage saltvatten och sånt som vi använder i många mönster. Fördelen med den här då att den trasslar inte så mycket i krokarna. Och den håller en bra fin längd också. Så där ska vi ta, det här är en som heter Lemon. Eller om den heter, jag tror den heter Lemon till och med. Borde man veta i och för sig. Den är väldigt gul guld i alla fall. Tar vi ett 15-tal strån. Sen taperar vi upp de här så att de blir ojämna allihopa. Sådär. På köpet får man att andra ändan är taperad också då, så det är ju rätt smidigt. Så binder vi in de här där vi har ungefär 70% av materialet bakåt och 30% framåt. Går vi upp med tråden här. Och så binder vi upp det, binder vi på den översidan av flugan så här. Så. Försöker fördela lite jämnt på ovansidan. Så
Säkrar upp med ett bindvarv. Så viker vi över det resterande 30%. Trycker till med tummen. Och så gör vi några bindvarv. Sådär. Då har vi det fint fördelat på ovansidan. Och vi har en bra tapering där vi har 30, 60 och sen de här fina sadelhacklarna här då, procentmässigt. Då kommer vi få en fluga som rör sig väldigt, väldigt fint. Och taperingen är väldigt viktig på gäddflugor. Om ni ska ha en fluga som rör sig bra, fiskar bra, simmar fint. Sen ska vi ha lite struts. Det här är strutsplymer. Det finns i massa olika färger. Billigt, bra material. Det är inte så vansinnigt starkt men som enskild fjäder, men i flugorna håller det väldigt bra och faktiskt länge också. Så att, vi klipper 15-20-tal strån. Sådär. Samlar ihop dem i en liten bunt. De var inte så jävla medgörliga idag. Ska se om vi kan få till det. Lägger vi den på bordet. Sen en droppe lim. Kanske inte behöver påpeka om limmet längre. Ni har nog lärt er det här vid det här laget. Gör ingenting att limmet är lite blött när vi lägger i dem här, för det gör ett väldigt bra fäste för strutsen. Så sprider vi ut dem där på ovansidan. Lägger ett lätt bindvarv över. Som vi håller fast dem här med. Fördelar dem runt om. Och sen jobbar vi upp med bindtråden några varv. Vi tar bort klämman då, så ser vi att vi har fått en fin lite här mage på flugan om man säger så. En bra kontrast, fin färg. Och ett material som lever otroligt fint i vattnet. Så sätter vi klämman där igen. Klipper bort det överblivna här. Och som sagt, vi limmade ju ner det här i blött lim. Så här behöver vi inte lägga någon lim. Om man inte vill. Det får man göra så med. Det här är någonting som heter Superlong här. Det är en chenille som är med plaststrålar. Som är vävda på en tråd. Ett fantastiskt material till havsöringsflugor och sådana saker. Men också ett väldigt fint material om man vill göra lite kropp på gäddflugan. Så det vi ska göra här är att vi binder in det här. Och det är bara för att vi inte ska få en vit och tråkig bindtrådskropp här på undersidan av flugan. Så ska vi lägga ett 10-tal varv här. Oops. Jämnt fördelat efter varandra här. Det här är inte så noga, det är bara mer att vi ska dölja den här kroppen som vi har här. Så binder vi av den där. Sådär. Som ni ser då så har vi dolt alla de här tråkiga bindvarven och sånt där. Så det finns ingenting kvar här man kan se eller man kan skymta det. Men man har det bort det här värsta i alla fall. Binder vi över där. Och nu har vi det gula klar. Nu ska vi ha den här bruna överdelen på flugan. Och då tar vi lite backtail igen. Här är en färg som heter Root Beer. Den är lite rödbrun så där. Man kan använda antingen root beer eller brun eller vad man vill. Och ska man bara prova att binda en sån här så har oftast den gula backtailen lite bruna strån här uppe. Om man bara vill prova innan man går och köper sig en hel svans. Då. Plockar ur de korta stråna som vanligt. Tänk på att inte ha för stora buntar när ni gör de här backtailbuntarna. För det är oftast då det kan bli svårt att få det snyggt. Här brukar jag försöka klippa den här väldigt jämn och bra avslut så här. För att den här ska vi binda så vi får in det över det materialet här. Och vill man kunna klippa bort det lite snyggt så är det bra om den här bunten är väldigt jämn och fin. Det brukar underlätta. Så binder vi ner den där, försöker hålla den så tajt som möjligt. 1, 2, 3 bindvarv på ovansidan och så nyper vi åt då. Så drar man 2 varv där så tittar man att man har fått den här någorlunda centrerad. För innan man har nypt den jättehårt så kan man justera det här lite. Men sen är det kört. Sådär, nu har jag fått den i bra
bra centrering på flugan. Så då drar vi ett tiotal hårda varv över det här för att låsa det här. Sådär. Sen tar vi en klämma. Så gör vi precis som vanligt. Vi tar fast det där håret där. Och så försöker vi. Nu är inte det här jätteviktigt. Men man försöker ändå klippa bort en del av de här stråna här. Och se till att man inte har så mycket på undansidan där. Tar vi pennan igen. Och så trycker vi över där. Gå fram med tråden igen. Och så bygger vi upp den här kragen igen då, som gör en ett stöd för backtailen då. Här jobbar vi ner den till den. Man kan kika lite grann så man verkligen har den så att den ligger som en bra rygg. Man kan dra lite i den så man känner sig nöjd där. Jag vill ha att den lutar lite mer bakåt. Så då jobbar vi några varv med den här. Nu har vi fått en bra lutning, vad jag föredrar i alla fall. Det här kan man göra precis som man vill själv då, men jag vill ha att den lutar ungefär i den där vinkeln bak. Så då sätter vi dit klämman igen. Så tar vi lite lim igen då. Säkra över den här trådvarvet här. Det är otroligt smidigt att jobba med sån här lim med pensel. För första så korkar de inte igen. Den här har säkert haft ett halvår, den här flaskan. Och för andra så är det väldigt smidigt att jobba med också. Man slipper hålla på att doppa och få en pip som går ihop hela tiden. Så det är ett bra tips. Sen tar vi lite av den här longhairen igen här. Så binder vi bara några varv. Igen då för att få bort den här vita bindtråden som inte ser så snyggt ut. Det är nog mycket mer estetiskt än vad det är. Jag tror sällan att det är en gädda som simmar upp till den här och bara vi ser bindtråden, vi skiter i den här. Men om det nu skulle vara så har vi åtminstone säkrat den med de här varven. Som ni kan se nu då så är det, finns det, man ser inget tråd under här. Så det är en fin och lite glansig buk. Sådär. Sen ska vi ha lite glitter på den här då. Då använder vi samma flash igen, den här lite bredare flashen. Vi tar ett tiotal strån. Här är en brun färg. Eller rättare sagt koppar heter den. Vi gör precis samma sak som vi gjorde igen. Vi tar ändarna. Så taperar vi upp dem så att de blir ojämna. Så att vi absolut får en fin och jämnt taperad fluga. Så. Samma sak igen då. Vi binder in den här. Ungefär 70 bak. 30 fram. Binder den på ovansidan. Lägger något bindvarv. Sprider ut de här stråna. Jämnt fördelat på ovansidan så här. Lite snyggt. Sen lägger vi några hårda bindtrådsvarv och så viker vi över den här 30% delen då. Då har vi fått den här kopparbruna ryggen här då. Sen för att förstärka det här lite övriga, eller lite mer ordentligt då, så ska vi lägga in lite struts. Och även några sadelhackel från en sån här Hibert-sadel. Det här är en torrflugesadel, precis som jag föredrar att använda i många av de här cheap release-flugorna. Det finns i olika färger, men det är långa, fina sadelhackel som är otroligt fina de här flugorna.
Så här har jag en som är färdig. En trevlig färg som är Coachman Brown. Då ska vi plocka ut några stycken av de här som ska verkligen göra en bra kontrast på ryggen då. Så vi tar 5 stycken ungefär. Och sen är det underlättare om man lägger någon droppe lim här när man ska binda in de här. Då greppar de mycket bättre i materialet. Någon kanske tycker att det är fusk, men då får de tycka så. Jag vill ha en hållbar fluga. Så binder vi in de här på ovansidan. Fördelat runt om. Som man vill ha dem. Jag brukar binda in en på sidorna, varsin sida, en på mitten och så lägger de andra två mitt emellan. Då vet jag att jag får dem jämnt och fint fördelat så där. Det brukar inte vara något konstigt att bara binda in den som man känner. Så där. Då förstärker de den här ryggen lite grann då. Och sen får man de här långa, fina stjärten som simmar väldigt, väldigt fint i vattnet. Så. Klipper vi bort det överblivna där. Lägger en tuss med lim. Sen ska vi ha lite brun och även några strån oliva strutsfibrer här. Börjar med att binda in 3 stycken oliva. Det är för att laken kan skimra lite i lite oliv på sidorna så där, så kan det vara skönt att få med den här. Så där. I lite mer naturligt utseende. Och sen tar vi en 10-tal bruna strånstruts från en plym där. Så binder vi in dem överst. Så där. Lägger ett löst bindvarv. Ser att de är fint fördelade runt om. Som täcker hela ovansidan så här. Och sen drar vi åt den där något varv så där. Då ska vi ha fått den här fina lakryggen här då. Med lite långa fina sadelhackel. Och sen lite lagom med flash i så det inte blir för mycket. Det är lite svenskt lagom, men det får bli så ibland. Klipper vi bort allt överblivet material här. Så där. Och sen tar vi den här longhairen igen här då. För nu har vi några bindtrådsvarv här som vi vill dölja. Som inte är så snygga. Så då binder vi in den där igen. Oops. Så där. Kanske inte ska snåla med bindtråden. Kan lägga något varv extra. Så viker vi där bakåt. Och så lägger vi några varv. Som sagt, det här är mer estetiskt, men det känns bra. Går vi upp med bindtråden lite grann. Ska vi bara som sagt dölja det här så att det är brunt och fint här under. Vi har den här ryggen vi är nöjda med. Taperingen är bra. Vi klämmer dit klämman igen. Och så ska vi binda ett huvud av chipflis på den här då. Så som vanligt när det gäller chipflis så jobba med en kam eller en karda så ni får upp volymen i det. Det är värt allt. Ta den där lilla bunten ni ska klippa den. Karda upp dem. De här fåren har inte haft någon pälsvård. Tyvärr. Klipper en ordentlig tuss. Ungefär som ett finger grovt. Så försöker vi kamma ur en del av det här underullet. Det är onödigt bara för det kommer vi klippa bort sen ändå. Så där. Jag har en fin bunt. Till och med, jag ska säga, lite för mycket.
Så, vi binder den med spetsarna bakåt. Och så mitt på. Och sen som vanligt då så försöker vi få med oss bunten runt om. Även på undersidan här lite grann. Nu ska vi ha ett huvud som mestadels är på ovansidan, men det är ändå bra att få lite material på undersidan. Man kan lägga till det annars, men man ska försöka få med lite material runt. Håller bindtråden. Det finns fortfarande inget töj i den här, så det är bra att få med den så här. Jobbar igenom bunten. Går upp och lägger ett par bindtrådsvarv. Kan vi kika så att vi har något material under här. Det hade vi. Kanske till och med lite för mycket, men då kan vi klippa den. Sätter dit klämman igen. Ta till tuss här. Klämma ut alla dreadlocks det här stackars fåret hade. Sådär. Sen hade vi en liten tuss från den förra där så vi kan... blev det för stor ändå. Sådär. Nyper där i spetsarna och så kammar vi på den här lite igen. Och så binder vi in den här framför. Och så försöker få med oss det där ett helt varv runt så. 3-4 hårda varv. Håll i bindtråden medan ni kammar upp det. Så. Försöker få ut bindtråden lite snyggt på undersidan så. Så lägger ni 3-4 varv. Då har ni liksom släppt stressen på materialet. Tar vi lite lim på tråden. Så. Och sen lägger vi några tajta varv här. Var försiktiga när ni lägger lim på tråden att ni inte lägger för mycket så att det rinner in i trådhållaren. För det är lite tråkigt när man har en sån här keramisk. Sådär. Då har vi jobbat klart det här materialet. Så ska man gå in med en dubbingnål och så försiktigt då peta ut allt det här trasslet som vi har här. Precis som på de andra mönstren, ju mer man jobbar med det här, ju bättre och finare huvud får man. Och det är verkligen värt det, kan jag säga. Så slarva inte med dubbingnålen här. Och sen går ni på med kardan det sista ni gör. Och kammar till det här som man vill ha det. Så. Nu ser ni att vi har lite mer material här och lite glesare på undersidan. Så det första vi gör här. Vi kan ta bort den här dubbingnålen för det. Har man en vass sån här så brukar det bli blodprov på armen annars. Det är att vi lägger saxen. Så klipper vi bort det på undersidan. Så vi bara har lite grann. Nu ser ni vad fint det här superlång här den här. Jag sticker fram och ger lite bra blänk. Här ska det vara helt platt buk. Så. Och sen är det då bara att jobba sig ner till den huvudform man vill ha då. Jag brukar bara jobba på sidan lite så här. Och sen successivt jobba sig till ett sluttande huvud. Som sagt, här är mer. Det här huvudet är nog mer för våra egna ögon än för fiskens. Men har man ett platt och bra huvud som är ganska brett så får en väldigt fin siluett och även ett, man kan nästan få som ett flygplansaktigt att den surfar nästan i vattnet så här. Och jävla skön bärighet. Som inte är helt fel. Som sagt, cheap fleece är en sån där sak som man lär sig klippa också. Ju mer man håller på och klipper, ju man blir fort väldigt duktig på att klippa det. Men första gångerna så känns det väldigt, väldigt svårt. Så där, nu har vi ett huvud som är, det är bra, fint här på ovansidan. På undersidan är det helt platt. Så sätter vi tillbaka nålen istället. Så där, sätter vi tillbaka flugan. Och sen ska vi ha några ögon på det här.
Sådär. Ska bara försöka få det så rakt som möjligt i stället så man inte får den vid vindögd. Så tar vi sån här sap gel-lim igen. Det är ju, det går inte att använda ett vanligt superlim när man ska limma på ögonen här. För det superlimet det bara försvinner rakt ner i kipflisen. Utan ett superlim som är gelform, det lägger sig ovanpå. Så det brukar vara bra att ta fram ögonen innan man ska binda, lägga på limmet där. Jag brukar ha en lite sån här självlysande ögon på de här flugorna. Det här är ju 9 mm epoxyögon som är självlysande. Det blir en jäkla schysst kontrast. Så försöker jag att lägga den här limtussen, att den är lika stor som pupillen när man lägger limtussen här. Så här kan man ju få dem att se hur roliga ut som helst de här flugorna. Det beror på hur man placerar ögonen. Det känns nästan som varje gång vet man inte riktigt hur resultatet ska bli. Så lägger vi dit ett öga. Sätter fast det lite försiktigt. Och så tar man nästa sådär. Tycker man det är svårt att plocka bort de här epoxyögonen så kan man ta en dubbingnål och så kan man bara sticka in den under så här. Då får man det väldigt smidigt på nålen så här. Det är lite beroende, men det är ett bra tips om man har svårt för det. Så där, nu sitter de fram där. Som man kan se, trycker man till dem där. Så håller man det där en stund. Så får det här gel-limmet greppa baksidan av ögonen. Och så många av de här små, små chipflisfibrerna som möjligt. Och då ser den helt galen ut, så här, som en liten smurf. Och sen gör vi så att vi, ja, innan vi, nu kan man alltid gå in och finklippa lite grann här. Så att man är nöjd. Men det känns ju, det här är nog mer för att man ska vilja plocka den här ur flugasken än att gäddorna ser det. Och då har vi en fluga som har en bra profil. Och den är helt platt på undersidan då. Så den kommer simma otroligt fint i vattnet. Så det sista man gör är att man klipper av tubslangen. Och sen tar man, om man vill då, så kan man ta, om det nu skulle vara så att, som ni ser här, den sista, jag ska hålla den här still, får ni se. Sista bindtrådsvarvet syns lite där. Här kan man ju vara superpetig om man vill, så lägger man lite svart eller brunt. Brunt tuschpenna där. Så syns inte det. Så har man en riktigt häftig lakevegetation som fiskar riktigt bra från Skånekusten eller framförallt Blekingekusten hela vägen upp till Råne älvmynning. Så att bli dum ett ägg och kör till både till våren och även till hösten när de går in för lek. Kör hårt!